Välkommen till huset i Almenekar. Det första du möter när du kommer in genom dörren är vardagsrummet. Men vi börjar titta på det första sovrummet. Finns det några byråer och en större dubbelsäng med sängbord. Fönstret som vetter ut mot gatan. Sen går vi in tillbaka till vardagsrummet. Vi ser en stor tv. Det finns ett klaffbord där man kan sitta upp till 5 personer och äta. En hörnsoffa. Vi fortsätter genom en smal kort korridor. Vi kommer till det andra sovrummet med dubbelsäng. Finns det byråer och sängbord. Det finns också en stor spegel på väggen. Tillbaka igen och in till köket. Litet men fullt funktionellt. Kyl och frys. Bakom dörren där så finns det ett förråd med städsaker och prylar. Vi går upp för trappan till våning nummer 2. Vi tar till vänster först och kommer då direkt in i badrummet. Det finns badkar med dusch, handfat, toalettstol. Här finns också en tvättmaskin. Vi fortsätter och kommer till lilla rummet med enkel säng och ett skrivbord och byrå. Från där kommer man ut till balkongen där vi ofta använder som för torka tvätten. Här finns också varmvattenberedan som man sätter på för att få varmt vatten när man kommer. Tillbaka in i huset och genom den korta korridoren så kommer man ut på den första stora terrassen. Det finns matbord, utegrill. Solstolar med parasoll. Och härifrån går man upp till den övre terrassen. Här ser man utsikten mot bergen. Det finns också ett soltak där man kan dra ifrån taket om man vill sitta och sola. Ett litet kafébord. Och här är den större terrassen sett uppifrån.